Här på Teresa så har jag gjort en steel blue balayage. Vi har förblekt topparna. Där var det satt lite direktverkande färg. Sen har vi flyttat upp blekningen i en balayage-teknik. Jag har nyanserat mellanpartiet i Color Touch i en grå ton. Och sedan en Ocean Storm i Instamatic i topparna.